välkomna tillbaka till ännu en ny video på min kanal. Idag tänkte jag visa er vad jag fick i mina julklappar 2015 helt enkelt, så vi kör igång. Jag har varit lite så här osäker om jag ska göra den här videon, men jag vet att det är så många som vill se den här videon, så det här är inte någonting man ska rata. Eller så är det enbart för skryta, vem vet. I alla fall, när jag vaknade så fick jag vi får alltid just på Andreas och tomten. Och då fick jag lite godis och så fick jag en målarbok, en sån här man fyller i, typ vuxen edition, och ett helt pennskrin med alla möjliga färger från Stabilo typ. Så att jag kan tänka mig att det här är en ganska bra, kan tänka mig, jag vet att det är en ganska bra terapi detta för oss som tycker om att bara ta det lugnt istället för att läsa en bok typ. Sedan fick jag ett par skidor utav Andreas, och det är mina allra första alltså slalomskidor. Jag har aldrig haft ägt ett par skidor innan, jag har alltid fått låna skidor. Och jag kommer att klippa in en bild här någonstans typ. Så yes, jag är jättenöjd med dem och jag bara väntar till att jag ska få prova dem när jag åker till Lindvallen. Sedan fick jag också även en mikro, den kommer jag inte klippa in, men jag fick en mikro mamma och pappa, jag och Andreas, för att våra mikro har gått sönder och jag behövde en mikro i mitt liv. Sen utav Andreas fick jag den som det jag liksom önskade mig först och främst, sen fick jag skidorna och jag blev ju skitglad, självklart, men det här var liksom det som var min önskelista, så skidorna var bara plus. Då fick jag en Glam Glow och ja, det ser ut så här. Den har kommit till en liten boll, jättegulligt, och det är ju med deras ansiktsmask och någon cleanse bla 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 i, tror jag. Jag vet inte, jag har inte öppnat den än. Jag vill inte öppna den för den är så fin, den här runda bollen. Men jag är fan skitglad för jag har jättegärna velat prova den här svin länge, så I'm so excited. Sedan fick jag ett par skinnhandskar av min moder och fader och jag love them för att jag vill ha ett par skinnhandskar särskilt till min skinnjacka från Chiquelle som ni vet. Eller ja, det är inte äkta skinn där, men de här är nog äkta skinn tror jag. Men i alla fall, jag gillar skinnhandskar. Och de här hade lite vadd i, eller så här lurv typ, så de var lite sköna. Sen fick jag Andreas en spa-upplevelse, Sankt Jörgens Park Hotel, nej Jörgen Park Göteborg, jag menar. Det är alltså en helg med hans familj helt enkelt, och vi ska gå på spa och bara ha det så jäkla skönt, och jag är syntaggad på det. Sen hade vi julklappsleken, och det här var min julklapp till den som fick den, men jag bytte tillbaka min julklapp, för jag vill jättegärna ha den här filmen. Det är dumma mig ett, jag gillar Minions, yes. Sedan fick jag Starlights ljus. Och det här är lite, alltså doftljus, jag gillar doftljus. Om inte folk vet om detta, tumme upp om ni vill ha en Yankee Candle haul. Mina tasta Yankee Candle kollektion typ. Så jag fick den här Starlights, och det är ju en kopia av Yankee Candle typ. Ja, helt enkelt med lite juldofte. Sedan fick jag mer doftljus i jordgubb av Klara, Andreas lilla syster, och fick en liten och en stor, och de är perfekta. Den här lilla kommer jag ha i mitt badrum, för den luktar så gott och så somrigt. Sedan fick jag ett Carolina Gynning glas och det här är nog vinglaset, yes. Rosé vinglas. Oj, nu tror jag sönder förpackningen. Nej, jag har champagneglasen, jag skulle gärna vilja ha vinglasen. Så då fick jag ett vinglas här med en kvinna på. Och alltså, jag är inte så jätteförtjust i själva, alltså. En del ser så jävla ledsna ut, jag tycker inte om det, men jag tyckte den här var skitfin faktiskt. Sen finns det någon mer som jag vill ha. Jag vet inte om jag har hela kollektionen för den inne. Jag vet inte, men jag tyckte om den här i alla fall. Den här kan jag säga att fick jag också av Andreas lilla syster, och det är en necessär. Things that make me look damn fabulous. Nej, fabulous står det. Men i alla fall, och den är ju svinbra att ha. Alltså jag älskar necessärer, och särskilt när de är lite mindre. Tycker det är asgött att ha med sig lite, och särskilt när det står en sån här fet text, för att smink gör mig fabulous. Varför säger jag fabulous? Det heter fabulous. Sedan fick jag en av mina favoritparfumer från min moder och fader, och det är Viva La Juicy i Noir. Jag brukar ha vanliga Viva La Juicy från Juicy Couture, men nu fick jag Noir för den är helt slut. Och jag älskar den här. Sen så fick jag ett presentkort från Andreas morföräldrar, och det är på El Gordo, och det är en tapas restaurang i Enköping, så jag är faktiskt svintaggad på att gå dit, för jag har aldrig varit där. Det är ganska nytt, eller nytt, att när det är sommar, så det är relativt nytt i alla fall. Sedan fick vi påslakan som ser ut som att de är stickade. Alltså hur coola är de inte? Jag tänkte ha de här, jag har ju en liten grå gavel på sängen, så att det här blir något svinsnyggt. Sedan fick jag sånt här mjukisset, och jag har aldrig haft sånt här mjukisset innan. För det här har varit lite fjortisvarning för mig, men det senaste nu har jag varit sådär, alltså jag vill verkligen ha det. Jag har verkligen suttit och funderat på att jag vill ha det. Det är ett sånt sammetsbrals, ni vet. Oj, jäklar. Mamma sa att de kunde nog vara ganska stora, och det är de nog. Skitsamma, det är sammetsbrals i alla fall, och de är gråa. Och jag vet inte var de är ifrån.
det är någon gulddetalj här och jag kommer att leva i den här. För att jag, och det är så kul för att jag inte sagt till min mamma att jag skulle vilja ha en sån här. Och så fick jag det. Min mamma känner mig för väl. Ett ägg med massa choklad i från mormor och morfar. Fick en sån här gottepåse från mormor och morfar till mig, Andreas. Jag fick en eltandborste som jag så länge vill ha, så jag är asglad för det. En julduk tror jag att det är. Jag har inte öppnat den än. I think so. Massa handdukar i linne. Alltså, har ni... Okej, när ni flyttar hemifrån, dagens tips. Köp linnehanddukar. De är väldigt svåra att få tag i. Det finns mycket på second hand och sånt. Men alltså, det finns inget så bra alltså handduksmaterial som linnehanddukar. Det gör inte det. Och då skämtar jag inte. För de här vanliga kökshanddukarna man köper på IKEA, de suger. Och de suger inte åt sig vatten. De här... is the shit. Det finns mer flytta hemifrån grejer. En sån här liten grytvanlapp heter det. Med... ett hjärta på, två pack kökshanddukar. Här har vi sådana kökshanddukar som är bara liksom snygga och hänga. Det är ingenting man egentligen kommer kunna använda. En ljuslykta. En liten tomte, kolla! Choklad. Och en filt med lite stjärnor på. Den sista saken som jag har verkligen, verkligen önskat mig. Och jag är så glad att jag har fått denna. Hold on. Alltså, det är Urban Decay's Vice Palette. Och jag måste öppna den. För det första så kommer det en liten sån här necessär, typ, fast det är till enbart till denna. Men alltså, ser ni denna? Do you see this? Den är så jävla snygg så jag vill... ja, nej, jag vill bara kolla på den hela tiden. Den kommer med lite borste och så här ser ögonskuggan ut. Mhm. Ja, det här är definitivt min nya favoritpalett. Och min mamma egentligen vill inte köpa såna här grejer till mig, men att jag har mycket smink. Men jag tänkte att den här behöver jag i min kollektion, helt klart. Den har lite beslutsångest, den här kartongen är ganska snygg och jag är sån här... jag vill typ lägga ner paletten i kartongen. Men det är jättejobbigt för jag kommer ju... alltså man använder ju alla när man lägger kartongerna. Men jag är så här, ska man slänga kartongerna? Jag vet inte, jag är lite nördig med det så jag behåller kartongen ett tag till i, med paletten i. Så där var alla mina paket jag fick 2015 och jag är så jäkla nöjd. Och... alltså när jag är svinnöjd över allting och jag bara väntar nu tills vi åker till Lindvallen så ska jag prova mina nya skidor. Och idag köpte jag faktiskt lite egna julklappar till mig själv, men det var en jacka, på goggles och en hjälm som jag ska ha till Lindvallen. Men jag kände att det började jag inte slänga in här riktigt. Men I'm so freaking excited till att använda allt jag har fått. Och speciellt skidorna, paletten, min ansiktsmask och jag är typ inne på att diska för jag vill torka med mina nya linnehanddukar. Hoppas ni tittar om videon, tumma upp den i så fall. Och vill ni som sagt se någon Yankee Candle kollektion, så tumma gärna upp den här videon, så ses vi nästa. Glöm inte bort att jag älskar er. Hej då!